Anna Kinberg Batra om händelsen med David Batra, stora chocken, inte riktigt som man hade fantiserat om. Anna Kinberg Batra överraskades av David Batras beslut. Politiken Anna Kinberg Batra, 53, och komikern David Batra, 50, har varit gifta i över 20 år och har dottern Elvira ihop. Trots att de är ett av Sveriges kändaste par så väljer de att leva ett hyfsat privat liv. Men ibland delar de med sig av historier från vardagen som får hela svenska folket att le. Ärofyllda uppdraget, David Batra årets julvärd i SVT. I veckan kunde SVT äntligen avslöja att det är just David Batra som får äran att tända ljuset tillsammans med hela svenska folket den 24 december. Det känns som ett otroligt hedersuppdrag såklart, och lite pirrigt. Det är ändå många miljoner som tittar, säger David själv till SVT. Självklart är detta otroligt kul för hela familjen. På Instagram berättade Anna om känslorna inför den stora nyheten. Nej, men har ni sett på maken kolon stort och roligt detta, något av det finaste jag hört sedan jag konfirmerades, skriver hon. Anna Kinberg Batra om händelsen med David Batra, blev inte som tänkt. Ja, Anna och David verkar lika kära idag som när de valde att förlova sig. Faktum är att paret avslöjade hur frieriet gick till i en intervju med Skavlan för några år sedan. Det var faktiskt vår första Indienresa. Vi åkte till den här jätteromantiska staden, Jaipur. Allt där i rosa marmor och så, berättar David i programmet. Sedan avslöjar Anna att det inte riktigt blev som paret hade tänkt. Det här är Indien och det var länge sedan. Vi reste lågbudget och David blev magsjuk. Vi tillbringar mycket tid på hotellrummet och det är inte särskilt romantiskt alls. Där friar han, faktiskt, under den här magsjukesituationen, vilket överraskade mig lite, säger hon i programmet och fortsätter. Man har den här flickdrömmen att han ska gå ner på knä, att det ska vara fixat och allting. Han kunde visserligen nästan inte stå upp men det var inte riktigt som man hade fantiserat om som liten flicka.